それは選挙だと思った。Så där gör jag Micke Eriksson som står i sig i mentala mittfanken i näsan på Peacock. Det är dumt att köra på de där betongsugorna som sagt. Nu får ni nog pausa lite här. Vi får se om de klarar att lyfta den här bilen. Ja, det gör de snabbt. Vi håller oss kalla här. Vi kan säkert fortsätta tävlingen som vi tänkte.